Tja, it's Sweeper här tillbaka till video och idag så kör vi en liten Minecraft-episod nummer typ 100 eller någonting. Jag tror det är 99 var förra avsnittet av för mig om jag inte helt ute och cyklar. Och idag så vill vi bli klart den här poolen då som vi håller på med här och även fixa lite andra små saker. Jag kommer köra kanske ett 20 minuters avsnitt idag, vi får se hur långt det blir. Kan bli längre också, det beror lite på. Jag har lite så här tight med tid nu och precis slutat skolan eller... slutade här igår då, fredags, spring här på lördag. Lite så här tight med tid, men idag har lite grejer som ska hända och så. Jag träffar lite polare och så att det kommer vara lite tight med tid. Jag skulle egentligen sitta på Dreamhack, tänkte jag hade åkt på Dreamhack då, men eftersom det är liksom sista på nian så tänkte jag att jag försöker umgås lite med några polare och så vi ska försöka hitta på någonting. Men i alla fall så... ska vi försöka få ut ett lite Minecraft-avsnitt ändå tänkte jag. Jag vill inte skippa det. Det är alltid lika kul att sitta och spela lite Minecraft här på lördag. Så det blir lite kortare avsnitt men det blir ganska intensivt. Jag ska försöka bygga hela tiden här så att det är klart. Och även försöka fixa till det här vattnet också. Eller bara bygga allting och det så att det blir riktigt bra. Sådär. Ta bort den där. Sätter vi det. Där har vi några stone slabs också. Vi kan kasta ut det där så länge. Får vi se hur högt vi behöver ha. Jag tror inte vi kommer behöva ha så här jättemycket högre. Mer än kanske ena änden. Sådär. Jag ska ta bort lite is och sånt också. Så vi kan... sätta ut blocken här och lite så. Men i alla fall så är det ju Steam-rea. Jag tycker absolut att ni ska kolla in den rean. För det är riktigt bra priser. Och även Fast to Play, kör lite rea, Kinguin också då såklart. Och alla sidor kör vi nästan rea nu. Sommarrea liksom. Bara ha lite vatten här, men den är aldrig fel. Jag har köpt Project Cars, det köpte jag faktiskt på Fast to Play. Men jag har köpt, vad är det mer jag har köpt? Jag har köpt Formel 1 2014. Jag har inte köpt något nytt skjutarspel, men det får vi se lite vad det blir för något roligt. Jag är lite sugen på Wolfenstein alltså, men... jag vet inte om jag gillar det spelet. Är det någon som vet någonting om Wolfenstein? Kan jag skriva det? För jag vet inte vad jag ska förvänta mig av det här spelet. Om det är bra eller dåligt eller så. För jag körde Metro Last Light. Jag körde det. Tyckte jag var ganska nice. Men jag vet inte om det är samma sak riktigt. Men det känns nästan lite så. Jag kanske är helt ute och cyklar nu. Jag vet inte. Men ni får gärna skriva vad ni tycker ni som har det. Så för om det är någon som har det. Det kanske det ska jag fråga först också. Jag tycker i alla fall att det borde egentligen vara ganska bra för det ser bra ut om man säger så. Sen beror det helt enkelt på vad som sagt vad jag förväntar mig av det, men vi får väl se. Jag har varit ganska sugen och skaffar i alla fall för att jag tycker det som säger det verkar alltså kul just med att det är så pass alltså man det händer någonting hela tiden liksom det skjuta jämnt liksom vilket är alltid lika kul. Så det blir kul och kul att se om jag köper det eller vi får se. Just nu känner jag att det borde vara nice i alla fall. Så vi ser här. Har vi det sådär då? Blir det bra nu? Nej. Behöver ta bort lite som den där. Det är lite där nu vi behöver fixa med det. Så vi hämtar lite mer vatten här bara. Börjar ju dock ta slut här på vatten så att det är bara försöka... ta det vi har i alla fall. Och det ska även fixas lite grejer så det lyser upp bättre och så. Sådär. Nu ser det riktigt bra ut. Nu är bara försöka få bort den här isen som blir. Men det är ju frågan om jag ska bygga ett litet tak eller någonting. Vi får se. Någonting så det blir i alla fall. Och lite facklor och så. Men jag tänker att vi ska gå in och käka nu nästan. Någonting. Eller hämta det och sen så går vi och sover. Så att vi ska kolla hur mycket sten. Om det behövs lite mer kol eller någonting. Men det behövs inte. Vi behöver egentligen ha en kista här till för att också vi kan lägga lite grejer i. Men får se. Det börjar i alla fall grönska här om man säger så. Vilket är väldigt nice. Och jag hoppas också att ni kommer ha ett riktigt bra sommarlov. Jag kommer nog ha riktigt gött sommarlov. Det är mycket som händer just nu. Men det är väldigt roligt om man säger så. Jag måste försöka, tänker jag, satsa lite nya grejer på kanalen. Så det kommer komma lite ny serie och lite sådana grejer. Vilket jag tror ni kommer gilla. Battle Harlan. Så jag försöker sätta mig och spela in ett par avsnitt snart med det. Så får vi se vad det blir av det. Jag tror det kan bli en riktigt bra serie för det verkar inte så jättesvårt att klara ut heller. Så att jag ska behöva sitta själv och nöta hur länge som helst utan ska nog kunna köra i ett steg om man säger så. Hela serien och
Så nog till man har så här större problem så kanske jag kan köra igenom lite andra Battlefield sen framöver. Vi får se. Jag är väldigt sugen i alla fall att köra igång ett sån här Let's Play. För jag tycker det är någonting som är riktigt jävla skoj. Och alltid tyckte jag liksom. Jag har aldrig liksom fått någon sån här riktig serie som har blivit kanon. Jag hade ju Dishonored ett tag. Men de fick jag ta bort sen för att jag fick någon copyright strike på dem. Och sen så funkar inte ens. För jag fick Steam Cloud bugga ju som satan på den tiden typ. Så att min save därifrån fuckar ju totalt. Men det kan ju vara kul i alla fall att starta igång något spel. Och FPS vet jag att jag är så pass bra på om man säger så. Jag är inte så jättebra på så här FIFA och såna här spel. Som man så springer runt och smyga och sånt. Jag gillar bara liksom när det ska döna och skjuta lite liksom. Det ska liksom hända någonting. Men vi får se vad det blir. I alla fall Battlefield Hardness får vi se om det blir någon mer serie framöver sen. Nu ska vi i alla fall sova här. Och så kan jag ta lite mer vatten emellan. Så där. Så vi gå och börja sätta ut mer såna här plattor då. Nu har vi i alla fall fixat till vattnet och så. Och snö är det ju en hel del här. Men det är sånt man får ta. Det här så vi även fixat till lite sen. Det är så vi börjar med sen när vi har fått ordning på poolen här. Så bara hämta lite ny sten här och så. Jag håller på även att ladda ner Project Cars medans här nu vi spelar faktiskt. Så kommer komma en liten video på det. Vi får se om det blir nu på söndag eller om det blir kommande vecka. Troligtvis kommande vecka i alla fall. Dock är jag väldigt sugen på att slänga ut det på redan imorgon här på söndagen då. Alltså 14 juni. Så att vi får se. Ganska sugen på att göra en liten video på det och prata lite om vad det är för spel och sådana grejer. Lite review. Kommer även komma en liten review på Dirty Bomb. Eller snarare sagt tala om lite vad det är för sorts spel och så. Har ju lagt ut en like om på det i fredags för er som har missat det. Jag har inte kunnat länka så här alla videos nu har lagt ut. För det har blivit så här. Jag har liksom varit borta och sen har jag glömt av att länka på Skype och så. Så jag ursäktar verkligen för er som inte har fått länka på Skype. Men den videon la jag ut så pass tidigt på dagen. Så att den tror jag. Den la jag ut typ klockan 8 på morgonen redan. Så att då tror jag de flesta har sett den. För många tittar säkert YouTube vid frukosten eller någonting. Så att ni har nog hunnit se den ändå tror jag. Om ni i alla fall är intresserade av att titta på den videon så har ni ju säkert sett den. Så det börjar bli lite mycket is här, men så ser vi vad vi ska sätta runt om. Jag satt i dirt för det kanske inte var det smartaste, för det ska jag inte ha. Jag funderar på om jag ska ha sten till botten också. Men vi får nästan gå och hugga lite sten då. Där kommer en sån där arg sak. Jag ska titta i Andermans öga här nu, bara för då blir jag ju dödad. Kish kebab typ. Så vi ska gå in här. Och så hämta lite sten. Jag smälter och så lägger jag runt om. Så det blir lite snyggare. Jag var inne på att ha glowstone runt. Men det är ganska svårt att, som man säger, få det. Och alltså hitta glowstone och överhuvudtaget göra det. Där har jag även lite kol. Den där endermannen är lite läskig. För han tittar typ på mig. Tror jag. Jag har inte tittat honom i ögat än. Han fattar ju bra. Så där. Nu har jag i och för sig bara en stenpickaxe. Så jag skulle ha gjort en diamond. Men ja, det är inte alltid nödvändigt att ha det bästa materialet. Det räcker att göra med sån här ibland. Jag tror det räcker faktiskt med 18 stycken runt. Det borde göra. Och så smälta de bara. Så jag går hugga lite mer kol medan. Så kan vi även sätta ut lite material runt om. Vilket är väldigt nice. Så vi ska ta med oss lite sånt. Dört där. Och det är lite läskigt att höra det ljudet varje gång. Det börjar lära mig nu. Ta bort det här i alla fall. Och så sätter vi ut. Det kommer inte vara någon sjö här tänker jag. Utan det ska sättas för om man säger så. Vatten ska göra något eget sen i så fall. Någon mer kontrollerad sjö om man ska säga. För det blir så mycket is här ändå liksom. Så det räcker. Jag vill liksom inte ha att det är värsta islottet runt om. Utan det ska mer vara så här vanligt dört om man säger så. Och dört har vi en massa, så det är bara bra om vi sätter ut det, för det, jag vill bli av med det då. Så. Så. Ni får jättegärna också skriva när ni tog sommarlov. Jag fick ju det här nu i fredag, så att jag har ju inte förbrukat någonting på mitt sommarlov. Men det är ju helg fortfarande om man säger så. Jag räknar inte riktigt, jag räknar mer veckodagen när man går vanligtvis går i skolan som sommarlov. Så att, jag hoppas verkligen att det kommer bli en riktigt bra sommar för er också. Jag hoppas ni kommer ha en riktigt nice sommar. Jag tänker med era polare. Kanske ut och köra moppa eller håller på med MC eller vad som helst. Ni bara ute och cyklar med några polare eller spelar lite. Hoppas ni har det riktigt jävla bra.
Själv så kommer jag ju ta MC här nu i sommar, vilket är väldigt nice. Jag kommer köra upp snart också, eller jag kommer köra upp i juli. När jag fyller år sen. Så att det kommer bli väldigt nice. Och även mitt teoriprov måste jag också göra. Så att det kommer nog bli en hel del körande där. Men det kommer inte påverka kanalen någonting, utan jag kommer försöka göra videos på helgerna och lite på dagarna. Så jag har lite preparat, om man säger så, eller förberett, så att ni kan få videos. Och det kommer försöka strömma på med lite fler videos på min kanal nu, för att jag har snackat lite den här början av året, eller första halvåret här nu. Så att jag behövde, alltså sen 2015 om man säger så, eller sen början av 2015. Så jag känner att jag behöver köra lite mer videos, ni får någonting att titta på lite mer något och så. Kanske tidigare lägger videosna lite ibland också, så det kanske inte blir en sån här jättespikat schema att det kommer ut 5 varje gång. Kanske kommer ut 3, kanske kommer ut 4, kanske kommer ut 1, det är lite olika, men då skriver jag i så fall när den kommer ut. Så att det kommer bli nice, väldigt varmt just nu i alla fall, jag hade faktiskt 27 grader där jag bor igår, så att väldigt bra väder. Diggare, absolut, det är riktigt gött. Så det är egentligen bara att sitta och gamea nu lite när man kan, så får man helt enkelt gå ut lite, för man vill inte liksom komma ur sin källare i augusti och vara helt blekt. Sen är det väldigt gött att bara vara ute lite och grilla lite sådana grejer också. Så att så blir det en väldigt bra sommar helt enkelt. Och även kommer börja gymnasiet, vilket är väldigt gött. Nu känns det som att jag har tagit upp det här typ 20 gånger i alla videos, så att jag känner att jag behöver strunta i att prata om det nu. Men vi behöver i alla fall bli klara här nu med att ta bort isen här, vilket är väldigt bra. Ta bort det här också bara. Sista här nu. Så blir det nog bra om vi sen fyller upp det där lite. Det andra håller på att smälta än så länge, så att det är nog klart dock egentligen. Men lika bra och låta det smälta så är det liksom alla blocker smälta såklart. Innan jag gör i ordning det här lite. Så det. Det börjar se mycket bättre ut nu, och så kommer det komma upp lite terrasser bakom här och sånt sen, så det kommer bli riktigt bra. Så där. Börjar även få bort allt vatten här nu, vilket är väldigt bra. Nu är det bara att tappa för det här då, som kommer ta lite tid. Så där. Så försöker jag gräva någon liten grotta här sen rätt ner i marken där vi hör det här ljudet sen. I något kommande avsnitt sen. Men nu har jag nästan slut på dirt här, så vi kan gå och sätta ut stone där så länge. I poolen så går vi hämta dirt sen. Så får vi se om jag ska göra det här till dirt också. Det är ganska mycket material att göra om. Och här behöver vi sätta någonting så att det inte blir is varje gång i alla fall. Sådär. Så. Bara hoppa ner här. I poolen här. Försöka ta bort isen här så vi kan jobba oss framåt här. Sådär. Kommer nog gå åt mer än 18 bitar i alla fall. Det trodde jag faktiskt inte, men det blev ganska stor pool ändå. Sådär. Så kommer jag behöva smälta lite mer i alla fall. Sådär. Då är det egentligen bara försöka hämta lite mer och smälta här. Så ska vi göra det. Ta en 20 bit eller 18 till någonting, som ska det nog räcka. Vi tar härifrån, jag har aldrig varit här egentligen innan och gräser lika på att ta härifrån lite också. Sådär. Lika bra att ta av material man har när det behöver gå för långt. Så. Rulla på i alla fall den här Minecraft-serien, vilket är väldigt bra. Jag har inte köpt med facecam på väldigt länge, men jag känner att jag liksom, jag vet inte, jag tycker jag pratar bättre. Det går bättre att köra utan facecam tycker jag. Jag har ändrat lite inriktning på den. Förr hade jag ganska mycket facecam på de flesta videorna. Ett tag i alla fall, det har varit lite olika, men jag känner att jag känner mig på något sätt, jag känner inte så här mycket för att använda min webcam just nu. Därför också det inte har blivit så här jättemycket just med facecam och så. Så det är egentligen, det kommer ju när det kommer som sagt. Lite när jag känner fört. Men i så fall sätta ut den här dörten vi har, så får vi gå och hämta lite mer sen. Så tror jag det blir skitbra det här. Ta lite bröd också. Aldrig fel att ha. Sådär. Nu är det bara att sätta ut det här. De blockerna vi har.
Så. Vi skulle försöka kunna ta lite härifrån, men vi har så pass mycket i våra kistor så det är lika bra att sätta ut det. Så. Jag ångrar faktiskt att jag inte tog några bilder på lite hur det såg ut innan. För nästan gå in i någon video och ta kort på det sen så jag kan göra någon liten så här före och efter video på det här stället nu när man börjar bli, alltså börjar göra det bättre och bättre om man säger så. Vi har ju på ganska många avsnitt, men jag tycker det tar tid det här, men det har blivit väldigt bra. Det hade vi sån stone slab också utav med det. Kolla mycket diamonds för också. En hel del guld också, jag vet inte vad jag använder det till, men det får vi se. Vi kanske kan göra något guldblock eller någonting, eller göra någon guldgrej till poolen sen, vi får se. Så det, då är det bara ner under här igen och börja sätta ut lite block så vi kan få det här igentäppt någon gång. Så där. Så. Det har blivit väldigt mycket dirt här som ska fyllas sådär så att det är nog ta lite tag om vi ska fylla igen hela det här. Men det tror jag inte vi gör idag, utan vi bara försöker göra klart poolen idag så gör vi det här medan det andra smält, eller liksom som andra jobb idag. Det andra är mer fokus på, det är poolen liksom. Så där. Fylla upp det här rummet också. Sådär. Så sätta ut det där blocket. Sådär. Så. Nu är det klart där i alla fall. Nu är egentligen bara fylla upp det här också. Så jag tänker att vi ska fylla upp på en viss nivå. Men här är det någonting, någon grottaktigt. Eller jag vet inte vad jag tänkte med det här. Så det får vi se. Men vi ska i alla fall göra klart poolen så pass med material. Så får vi sätta lite något tak längre fram här sen. Liksom behöver ha lite facklor så att ta bort isen och så. För det är någonting som, som att säga, behövs fixas så det inte blir is varje gång vi ska bada liksom. Så det här, vi hoppar väl ner i plurret här igen. Så där. Nu börjar se riktigt bra ut den här poolen nu. Ta bort allt det här materialet också. Sådär. Skulle egentligen kunna ta ett spaden till varje sak. Så jag glömmer bara göra så här. Sådär. Då är det egentligen bara fylla upp det där. Sådär, och där var poolen klar. I alla fall med... vad ska man säga? Den här delen. Nu ser jag egentligen bara upp ett litet tak här eller någonting. Något pelare så, ett litet tak över och så. Lite facklor. Så tänker jag att vi kan sätta ut lite staket så länge. Där vi hade i alla fall. Och sen så tycker jag att vi avslutar för denna gången. Jag tror vi hade staket på som inte jag slängde det och där inne. Men då gör vi så att vi gör staket. Sådär. Sådär. Just det, var en fence. Då ska vi se här. Var det så här man gjorde? Jag kommer aldrig ihåg det där med staket. Alltså det, på något sätt så vill inte det fastna med hjärna, men det var så. Då ska vi kasta ut benet så länge där. Så. Så vi sätter upp en sån där i vardera ände här. Alltså nu fick jag inte till alla ändar här, men det, då kommer jag ihåg lite hur jag skulle göra sen. Så jag inte gör något helt, för så vi sätter upp en liten sån grind där också. Kan vi göra två stycken med en gång här. Så där. Så vi ser. Så. Där. Där har vi två sån här fence gate istället. Riva den där, för den satt jag ett helt fel håll. Hur ska jag sätta den då för att få ut den på samma. Så. Så där, då har vi två sådana man kan ha. Då kan man gå ut här. Sådär. Men jag hoppas i alla fall ni tittar om denna videon. Ha en riktigt trevlig dag. Bye bye.